Hej! Jag vet inte var jag ska börja. Men jag har nått 179 prenumeranter. Och jag vet inte vad jag ska säga. Och jag är så jäkla glad. Och mitt batteri håller på snart att dö. Men ja, till videon. Jag ska göra en speciell video med godis och se här ut som lök. Och i den här så har jag så här godis. Och det här är från Pakistan. Alltså själva godisen. Så ser de ut. Och det är olika smaker. Jag ska ta alla de här med den. Så jag öppnar. Jag är så jäkla stolt över mig själv. Och jag vet inte vad jag har gjort utan mer. Alltså, alltså jag känner mig jävligt stressad just nu. Ja! För batteriet kan dö när som helst. Och sen mina händer är skitsvettiga. Så. Ja. Det går inte. Jag får ta en. Tyvärr så får jag bara göra så. Tack som fan. Förlåt, men tack som fan att jag fått 179 prenumeranter. Jag är så jävla glad. Så, vi kör. Vad fan har jag gått igenom igen? Ja, vi kör nu. 1, 2, 3. Och det. Vad fan har du på med? Inte bra. Åh, fy fan, jag håller på att gråta. Jag har inget vatten att dricka. Åh, här är det. Åh, ja. Jag säger bara hej då. Tack som fan för prenumeranterna. Jag gråter som fan. Hoppas ni tyckte om den här videon. Prenumerera, gilla, dela, kommentera. Så hörs vi i nästa video. Hej då!